Jag heter Niklas. Kan man se svarta strumpor? Det vissa är andra strumpor också. Ja, vi har olika färger. Och filmer av Sofia. Det var jättebra för henne och mig. När jag lät Sofia och dansa. Medan jag hänger på vissa henne. Och då kan hon hålla den här mikrofonen. Jag har en dansjobb. De säger lite här så här. Jag har sneda ögon. Det jag är uppväxt med danssjukdom. För att jag har fått det. Därför är vi alla har olika danssjukdom på scenen. Därför vi har med sumpar och locka sumparna. Det är hallå. Musik, video. Kom igen nu. Köpa på den nu.